Sådär. Visa att skillnaden mellan 3 femtedelars timme och 7 tolvtedelars timme är en minut. Då får jag visa så här då att en timme är 60 minuter. Så 3 femtedelars timme är då 3 femtedelar av 60 minuter då. Så 3 femtedelar gånger 60 lika med och då ser jag att jag kan sätta det här på ett gemensamt bråksträck så 3 gånger 60 genom 5. 60 går att dela med 5, Det går jättebra och 5 går att dela med 5 Så därför förenklar jag det här innan jag räknar ut det. Så delar det med 5 och delar det med 5. 60 delat med 5 Det är 12 och 5 genom 5. Det är 1. Så det här går att skriva som 3 gånger 12 delat med 1. Och 3 gånger 12 är det samma som 36 minuter. Så 3 femtedelars timme är det samma som 36 minuter. 7 delars timme är då, då gör jag samma sak. Då skriver jag 7 genom 12. Gånger 60. Då får jag fram hur många minuter det här är. Sätter på gemensamt bråkstreck. 7 gånger 60 genom 12. 60 delat med 12 går jättebra. Och 12 genom 12 går också jättebra. 60 delat med 12. Det är 5. 12 genom 12. Det är 1. Så det här går att skriva som 7 gånger 5 genom 1 7 gånger 5 det är 35 och delat med att det spelar ingen roll så det här blir 35 minuter. Så och skillnaden mellan... mellan 35 minuter och 36 minuter är en minut. Så där. 36 minus 35 är lika med 1. Vilket skulle visas? För det här var ju visa då. Så Vilket skulle visas. och Därför är jag då klar. och Nu har jag visat att skillnaden mellan de här två andelen av en timme är just en minut.